Thank you.
Kom igen, har ni bra? Då presenterar nästa låt. Cryo Reflection.
närmar sig mot sitt slut. Kanske. Låt mig presentera nästa låt. Aggression Dolls. I alla fall. Jag börjar bli varm, Jag lyckas paja foten första borstbitförsöket här. Fan vad metal! Vi har en liten
Recording Bar. Ikväll. Först har jag tänkt att presentera bandet. Och våran eminenta bassist! Pontus Blomberg Larsson! Alldeles här bakom mig har vi Rickard Allen Fredriksson! Och sist, också minst i bandet, Henrik Trashcan! Och vem är inte minst på sång? Vad fan heter du? Konstantin Kostja Svahn! Nu vill jag att alla är med på det sängen. Det är tre enkla ord. Bring! Hej! Bring! Thank you.
Kom nära scenen, nu ska jag ta en bild, man. Även en publik. Vi vill att Malte Kvarnryd kommer upp och tar publik, vill man.